Hej, jag heter Jonathan Viking och jag bor i Axvall, Skara och jag är 23 år och jag ska göra en så här liten presentation här för en roll som en IT-tekniker och jag vet inte riktigt vad jag ska säga efter det. Jag hade tänkt att jag ska berätta lite mer om jag fick min första roll i någonting. Då var för en musikal som heter Grinchen. Då skulle jag komma och dansa för regissören och producenten och det. Då jag kom inte riktigt rätt klädd, för jag har inte tänkt att vara där för någon audition. Jag skulle vara där för en vän som skulle söka rollen då. Och när han inte dök upp så blev jag inkallad istället. Och då hittade jag på något. Jag bara gick runt och dansade lite fånigt där. Jag försökte följa med så gott jag kan. Och då hörde de någonting ljud, det kom så något litet klirr och då upptäckte jag, ja just det, jag har ju mynt och sånt i fickan med en pantburk jag hade slutat då. Och då höll de på och frågade, ja vart det kommer ljudet ifrån, vart är ljudet ifrån? Och just det, tar jag bort panten där, lägger i hörnet, börjar rummet skratta, men tydligen och gav det en intryck, så fick jag den rollen som jag inte hade avsikt att söka, men så jag kom in i skådespel och tyckte det var roligt så att säga. Så jag hoppas att ni tycker om den här lilla presentationen och ha en bra dag allihopa.